The Jinx. Hallå, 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 The Jinx och välkomna till Let's Play här på DDG's Realm. Oh yeah, även att det bara är jag som spelar här just nu så det är faktiskt ganska trevligt och gemytligt att spela faktiskt. Jag springer runt och letar lite saker vi kan göra och jag hittade lite den här. Om vi kollar här. Det är, trappan är ganska slopig här. Slopig. Ganska brant direkt. Jag tänkte att hur blir det om vi byter ut de här mot den. Vi har en liten sådan. De där. Nej, nu gjorde jag fel. Den mot den. Så. För då skulle vi kunna lägga en sån där. Sån där. För då blir det lite. Ja, det blir nästan lite bättre. Det man skulle kanske kunna göra det är att man. Till exempel, man behåller den här. Frågan är om man sätter den så. Så man får lite struktur på den där. Sen skulle man kunna sätta en sån där. Så kanske. Jag vet inte. Jag springer runt här. De här väggarna ser ganska kala ut. Och det är också såna här grejer som man skulle kunna. Om man byter ut den och den mot en kobbel till exempel. Så. Ta bort den. Sätter en trappa där. Så får man faktiskt ett litet hål in där. Där gör jag faktiskt ganska mycket. Om vi sätter en sån så då. Också. Och vet ni vad? Sen kan vi. Man kan sätta ett par såna här också. En knapp där som sticker ut till exempel. Då kan jag föreställa en liten sten som. Ska ut där. Där skulle vi kunna ha en sån. Och så skulle man kunna sätta en någon där till exempel. Ja, det är snyggt. De här lamporna också. Det är också såna här grejer som jag inte riktigt gillar än. Och sätter man så försvinner de ju in i mängden där. Så det man skulle kunna göra så. Visst, jag får inte in något ljus här. I och med att det är en halvslabbe, va? Men om vi gör så behåller vi ljuset i den. Här, likadant här. Jag vet inte. Men vi ska kolla vidare på det. Vi ska upp här uppe idag. Och bygga lite på den här. Och vet ni vad? Vi behöver göra en grej medans vi jobbar. Vi ska springa bort här borta. Wow! Hallå där, bambosa. Wow! Jag tror vi ska ha. Någonstans. Ah, vänta, vi har ju inte det här inne. Vi har ju det i den riktiga. Den riktiga här borta. Här inne. Oh! Där händer någonting. Här nere. Ska se. Där har vi lite clay. Vi ska ha lite clay med oss idag. Jag ska ha mer clay. Jag har varit ute och samlat lite här nu. Där. Det räcker nog. Det blir skitbra. För vi ska bort här borta till vårt lilla. Här inne har vi vår lilla smälteri. Så det jag ska göra nu, det är jag ska in med alla dem. De ska smältas upp i såna där. Vi byter ut en sån mot en sån. Så har lite mat. Men här inne. Var det en gris som lät?
Nej, det var en Sombert. Här. Är han här nere? Nej, han är här uppe. Var är han? Han ska smaka på. Där är du. Du pajar ju hela den ju. Hur ska vi göra detta då? Vi skulle kunna göra att de här är gjorda av sån glowstone. Men du kommer ju inte dö där inne. Faktiskt. Det ska vi göra då. Vi gör så. Så det är. Och då åkte ner det. Då gör vi så här att vi springer ner. Tar en. Där kom du, ja. Vi behöver ha en sådan. En sådan. Där, vi ska sätta dig där inne. Och voilà. Och sen ska vi ha dig där. Fix, done, finito. Då ska vi se, vi ska in här inne. Så, jag tänkte att vi ska bygga en liten lite fälla här uppe så här, men en liten källare till det här där vi ska ha vår smälteri och allting. Och jag tänkte att här bak ska vi ha någon skorsten, eller ska vi ha skorstenen? Vi ska kolla lite här. Hur vi skulle kunna göra med skorstenen. Vi skulle kunna göra den här. Jag tar sån här block nu bara för det. Så om vi stänger igen den här. Så. Ta bort dem. För det här, här får det bli någon sån här tegelvägg. Den här tegelväggen kommer då gå ut något sånt här. De här kommer jag byta ut sen med tiden. Höll upp så här, men... något sånt här. Och sen här går den upp så. Med såna här... nej. Så. Allt det ska vara tegel. Och det är ju det vi kokar upp nu. Och nu börjar det bli natt med... så vi ska sticka och sova lite snabbt. Samtidigt kokar de upp där. Det här är så spännande. Det här, jag har inte gjort så mycket här. Det har varit lite inaktivitet på den här. Alla saknar och väntar på 1.9 som snart ska komma. Även jag längtar efter 1.9. Och den känns faktiskt... Många säger att den förstör PvP:n. Jag förstår hur ni tänker på att... Men... Förstör PvP:n gör det inte. Jag tycker den fortfarande förbättrar PvP:n. Faktiskt. Något sånt där. Och sen ska vi ha en skorsten så. Frågan är hur det kommer att se ut. Tänk att det är tegel också. Jag vet inte. Jag vet inte. Hur ser det ut inuti? De här kommer försvinna. Hallå där. Så. Hur ska vi göra för vi kommer in här? Frågan är om att vi ska gå ner här då. Vi har ju spaden där. Så frågan är då om vi inte ska flytta dörren dit.
Jag slår dig med en hacka. Det kommer bli så bra ändå. Och det kommer förstöra symmetrin lite, men jag tror faktiskt att det kan funka ändå. Om vi sätter en sån där, vi tar en kol där. Och då blir det ju så ju. Japp, vi tar den där då. Så. Där, så. Där och där. Så, där. Då försvann den. Såg du det? Vad tog det? Åkte den in här in? Där har vi den. Hallå där. För att då har vi... Nej, dörren är faktiskt på fel håll. Nu har jag ingenting här. Vi gör så här. Nej, vi har kista här uppe ju. Så, jag vill faktiskt ha dörren åt detta hållet. Dels så får man... man får bättre struktur i själva ingången. Fast i detta fall blir det inte så bra. Eller kanske det blir. För då behöver vi inte dem. Ja. Men. Vi kommer komma in här. Här kommer vi då ha en... Oh, kolla här. Har vi inte byggt ner det här? Eller drog vi loss den direkt? Så. Nu kommer vi ha en trappa ner. Så. Vi har en trappa ner så. Det är jättesvårt att göra trappor så här. Som är 3x3. Eller 2. Den här skulle vi faktiskt kunna göra så här att vi... Vi låtsas att det är ett träpelar som går upp här. För då kommer vi komma här. Den här ska båda. Boom, boom. Trappa där. Och vi kommer gå ner här. Frågan är hur långt bort det är hit bort. Det skulle jag faktiskt vilja veta då. Så jag så där. Så det är ju faktiskt här. Och då frågan hur nära är det till trät? Jag tror faktiskt att vi ska ner ännu mer. Där har vi den. Där. Tror jag vi ska ha vår platå. Så. Där det blir. Det får bli en liten sån här. Upp, Sanchestin. Och ett litet glukhål. Där. De här. Det gör lite grann när det är såna här. Grejer. Den här ska vi dra upp igen. För här ska vi ha vår ugn då ju. Eller vår smeltery. Bort med dig. Sätt en trappa där. Vi sätter en trappa där. Och vi sätter en trappa där. Så då har vi så vi kommer upp och vi har så vi kommer ner. Så vi sätter upp de här igen. Så där. 2, 3, 4. Där. Vi skulle faktiskt kunna ta en nivå till.
Då har vi 1, 2, 3 4. Och vi ska upp i taket här. Det här, men jag tror det kommer bli skitbra detta. Vi behöver ha något slags kryp in för smelteries och såna grejer. Och jag tror det här är precis rätt ställe att ha det på faktiskt. Nu ska vi se. Så, det. Vad har vi här? Där har vi ju kuldronen. Så det är ju faktiskt här vi ska ha. Faktiskt. Så då. Och vi ska ha en vägg här. Så den här väggen åker tillbaka. Så där. Det här blir skitbra. Så. Där. Och som vi hade där uppe så hade vi ju jordgolv. Här kommer vi ha mer en källarnivå. Och det är ju då den här kommer in då, va? Så den här ska jag byta ut lite varanna sådär för att få cracked och lite mossy och lite sånt där. Men till en början, men i alla fall, så kommer vi ha att så här, de här ska bort. Så. Det är lite mörkt här inne fortfarande. Så. För vad jag tänkt nu, det är att ungefär så här ska det vara, att här har vi den här väggen. Här ska vi bygga en sån här stor smältugn. Så det är det som är tanken med den här smältugnen. Och då vill jag ju ha den här smältugnen. Om vi har den där så har vi väggen här. Där är väggen. Sen kommer den gå ut två. Så här, boom, boom. Och då tänker jag så här att vi kommer ha ugnen. Jag tror tusan vi ska in. Eller ut. Två, tre steg här. Så. Där. Så tror jag. Det är skitbra. Där. Där har vi sån med. Boop. Och den här ska vi då, vad händer om vi sätter en sån där? Kommer vi fortfarande ner då? Det gör vi. Det är ju skitbra. För då kan vi plocka bort de här. Och då kan vi göra så som jag tänkte vi skulle ha. Vad har vi den? Vad har vi vår sån? Där har vi den. Boom. Så vi sätter en sån där. Där. Så. Och dom. För då har vi så vi kan sätta så också. För då kan vi fortfarande gå här och sen ska vi gå ner så öppnar vi upp dem där. Sen kan vi stänga dem så, och så kommer det inte ner några mobs eller. Och vi kan lätt komma upp. Fint. Det börjar bli mörkt, vi sticker och sover så vi inte får de där mobsen. Var någonstans satt vi? Det gjorde vi där inne, ja. Let's sleep. Så. Hopp. Tack. Frågan är hur många sådana här vi har fått nu. Eldat upp medan vi har spelat. Det borde vara ett par stycken faktiskt. Där. Kolla, 6426. Sådana har vi ju faktiskt. Så det, de där borde ju faktiskt funka. Men nu kan vi ju göra så här att vi får sådana.
Och det är inte alls många. Ooh. Ooh. Tre till. Skitsamma. Vi springer ner. Och så kollar vi hur vi ska ha det. För jag tänkte ju då så här att... här. Ska vi ju ha den vi har här uppe. Och vi har inget järn på oss heller. Eller... Vi sticker och hämtar det. Så får vi se om det brinner ner. Svår än så är det inte. För jag vill se om... Nu när vi sätter in en... inte det. Nej, vad är alla... Jag fattar inte detta. Jag vet att jag har massor med... Här. Ingenting där. Och jag har ingenting i de här. Nej, då får vi springa hem och kolla. Eller, hem och hem. Vi får springa till ett annat ställe. Vi måste äta. Så. Så, frågan är, vi ska ha... Netherrack och vi ska ha en flintens stil. Vi har Netherrack där. De kan vi ta ut så. Vi behöver en sån bara. Flintens stil har vi där. Och jag tror inte vi har något. Några såna. De där, ska vi ha såna? Nej, men den ska vi för fasen ha. Jag ska kasta in den för. Där, så. Vad är det jag letar efter? Vad är det jag letar efter? Du. Jo, jag letar faktiskt efter färdiga såna clay bricks. Och jag tror fastän att jag har det. Men den har nog hunnit bygga ihop ett par stycken till. Så vi ser hur långt vi kommer i det här avsnittet. Vi har ju ett par minuter kvar. Här borta ska vi se. Nu sticker vi ner igen till den här lilla byggnaden här borta. Och se om vi kan. Så. Har vi funnit till någonting här nu? För jag vill ju då att den här ska vara så. Bra. Vi har fyra stycken där. Men det är en annan sak också. Jag sätter den så. Där. Vi springer upp och se om det brinner här uppe. För det är ju den här jag vill rädda. Och skulle det börja brinna så... Så här är det inte så jättemycket egentligen. Men det ser ut som det klarar sig i alla fall. Än så länge. Mm. Och det är bra. Vi är ju ändå 3-4 block iväg. Men där ska vi ha en sån och där ska vi ha en sån. Där ska vi ha en sån. Och vi ska ha en liten sån här. Ugn. Bakom där. Så. Där ska vi ha en sån. Vi ska ha en litet block. Där och där. Och så sätter vi. Så. Där. Så vi försöker hitta något slags mönster här nu. Så. Och sen
Så, men då vill jag ju faktiskt ha dem där bak också i sån här tegel. För att det ska vara enhetligt, jag klarar inte det annars. Så, 30 stycken. Fasen vad fint. Den får ju faktiskt vara en sån. Och så ska det vara en till. Där. Och sen så kan vi nog sätta en sån. Där. Det här blir skitbra. Så. Boom. Shakalak. Där. De här gör ju ingenting här egentligen. För det man skulle kunna göra här, det är ju att kommer kolen brinna? Det här ska bli kul att se. Det här ska bli kul att se. Om kol brinner. Så, där. Jag är fightig på i alla fall. Hopp, det gjorde den. Så, då vet vi det. Då vet vi det. Det är sånt där som inte jag tänker på faktiskt. Brinner den här? Brinner den här inte? Men det vi skulle kunna göra istället är att vi blandar. Så. Och sen lägger vi en kol så. Där. Där blir mycket, mycket bättre. Men den känns så instängd på något sätt. Vi gör så här då. Om vi går ut. Eller in menar jag. En till. Här, vi tänder upp så. Hur blir det då om vi gör så här? Och vi kan kasta dig. Så. Nej. Eller kanske om vi går in här också. Om vi går in här också och drar upp den så. Så. Det ska vara. Det jag skulle vilja ha det är att det ska vara lite dunkelt och så här inne. Men den där. Jag tror tusan den kan funka. Sen får man ju klä här inne. På ett snyggt sätt. Trapdoor gone. Men tanken här är ju då att vi ska ha en liten smeltery här som gör lite grejer. Den här kommer vi sen. När man lägger in den här så kommer den. Låt säga att det är en sak man måste smälta i flera steg. Jag vet inte vad det skulle kunna vara egentligen, men man skulle kunna lägga in saker här så skulle kunna komma upp i en kista eller någonting. Men det ska kunna vara något snyggt grej till den. Men vi ska även ha det här. Och det får vi inte glömma bort alls. Och då frågan hur vi ska sätta denna. Så. Vi måste gå ett steg till här faktiskt. För att det ska bli symmetriskt. Oj då. Vad fel block. Definitivt fel block. De här ska vi ha. Hopp.
Du, en, två och tre. Något sånt där faktiskt. Så där ska vi faktiskt ha det. Då är frågan hur... Varför har jag inte min spade här för? Där! Tack! Och sen ska vi ha smutstonen där. Vi ska ha den där. Så. Fast inte på alla. Nu vet jag exakt hur vi ska ha det ju. Hur blir det om vi smäcker in lite sådana här? Lite varstans. Det kan bli rätt bra. Så. Där. Så. Och då är det ju faktiskt där. Men framför de här så vill jag faktiskt ha lite kol. Av den enda anledningen här. För det är ju kol som kommer ut ur den här. Och sen har vi smooth-stonen där. Så. Vi har även den här kobblen. Så. Och sen faktiskt så har vi den här kan faktiskt ge bra effekt om vi gör så här. Vi gör 8 ugnar. Så sätter vi ugnarna i här med. I golvet. Där. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där. Så. Så det gäller att blanda ut lite så här. Lite som man vill. Och vi har mer block där uppe som jag vill använda. Herregud, vi är snart klara och vi har gått över tiden. Och inget mer. Jo då. Det här blir skitbra. Jag kommer inte riktigt ihåg hur jag gjorde i... vad heter den? Där borta. Men hur blir det om vi lägger in lite sådana också? Det blir faktiskt rätt bra. Så. Vi ska ha en där. Så. Där lägger vi en också. Där. Och där borta i hörnet. Där. Det blir skitbra. Väggarna här nere vill jag faktiskt ha. Oj. I kobbel tror jag. För det går att göra så mycket med kobbel. Det går att använda det blocket. Det går att använda det blocket. Och det går att använda det blocket. Och det blocket. För då kan vi. Vi kan sätta en sån där. Vi kan sätta så. Vi kan sätta dem så. Så. Ett andesite där. Gravel så. Andesite. Nej, vi svarar uppåt stället. Så. Så ja. Frågan är hur det blir om vi kickar in en sån där också. Där uppe med. Så, och även några sådana här buttons. Så tror jag vi kan. Hälsa hem faktiskt. Nej, det blir för rakt.
Vi har en där, vi har en där. Vi skulle kunna sätta en. Nej, vi väntar med det. Men något sånt där faktiskt. Något sånt där. Och sen lite i taket också. Så man får det, den här strukturen som vi har här på de här. Men huvudsaken är att vi fick upp den där i alla fall. Oh, där släcker jag lampan. Så får vi se om vi fortsätter i nästa avsnitt med den här, eller om vi bygger upp den off-cam. Vi får se. Men glöm inte att trycka tummen upp nu. Släng gärna in en prenumeration, inte rena prenumerera, och släng gärna in en kommentar på detta och allt det där. Om ni har några funderingar eller idéer. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då!